Jag ska försöka lägga det här flygplanet så att det kommer in i ett eget lager här. Dessutom ska jag tona ner det där lagret lite grann. Jag börjar. Jag har markerat flygplanet. Jag tar Edit Copy. Så går jag över och markerar där jag fick hoppa. Där flyttar jag in det. Edit Paste as a new layer. Jag flyttar mitt flygplan lite grann här. Flyttar det bort en bit bort. Det där lagret, det vill jag påverka så att det blir lite mer nedtonat. Det ska dra den här spaken och ser ni att det går att få den nästan till att försvinna bort där i dimman, men jag ska ha det lite grann synligt sådär, säger vi. Så jag kan alltså påverka lagren genom att låta dem synas lite olika mycket. Där ligger jag alltså på opacityn av någonting här, 18% eller vad det kan vara. Och det kan vara snyggt att påverka sina lager så där ibland. Vill jag slå samman lagren så kommer ni ihåg att då är det layer. Och då finns det en som heter merge. Och jag tar merge all. Och då slår jag samman lagren så nu blir bilden en enhetlig bild på det här. Vi kan spara. Det var det hela. Slut.